Lars När jag var ung fanns det ingenting mer spännande och roligt än att följa med Lars, gift med min fasta Norma, på en fisketur till Skeppträskån i närheten av Kärnberg i Malå. Ofta var det vackra junikvällar fyllda av en ljusgrön skimrande förväntan. Det var tidig kväll, men ändå var det redan många skratt. Efter en kort biltur kunde vi fortsätta till fots in i skogen. På den tiden var det kanske fyra kilometer att gå till vårt favoritställe, den lilla bron över ån. Numera finns det en enkel bilväg dit. Lars gillade ett bra skämt. Jag gick i hans fotspår och tittade ner på hans stövlar och tänkte inte alls på om vi verkligen följde stigen bort till ån. Efter en lång stund stannade Lars och började storskratta. Han hade gått varv på varv runt samma träd och jag hade bara följt efter. En gick vi på en smal spång över en myr, en på en tallhed. Solen gav träden långa skuggor och på andra sidan myren höjde sig ett par tallkronor högt över omgivningen. Kvällssolen lyste på trädtopparna i fjärran och långt bort ifrån ropade några tranor. Till slut var vi äntligen framme vid bron. Vi smörjde in oss med bäckolja och gjorde i ordning fiskegrejerna. Det doftade kära, blandad med myggornas retfulla sång. Det som först nådde oss var det välbekanta pålande ljudet från en mindre fors som slutade i en svag ström och sen i en liten djuphåla. Där stod det ofta en bättre harr. Lars började helst fiska med sitt långspö i en liten fors med små avsatser. Det var ett fiske som han behärskade sedan barnsben. Försiktigt, försiktigt placerade han sig strategiskt och sänkte krok, sänke och mask i närmsta djupgrupp. Sen stod han stilla och väntade. Otaliga gånger såg jag honom på avstånd i denna position. Och Plötsligt höjde han med snabb rörelsespöt och hade fångat en fin harr, någon gång en öring. Numera har jag en helt annan syn på maskfisket efter harr och öring. Inte minst för att man med den metoden riskerar att skada de mindre fiskarna. Men då var det ingen av oss som funderade i de banorna. Min egen fiskeresa har för övrigt varit ganska krokig. Jag växlade länge mellan haspelfiske med mask och spinnare och flugkast och vanligt flugfiske. Men så småningom tog flugfisket över helt. Själv sökte jag mig genast ner till ett ställe där man kunde vada ut i ån och sen kasta mot hålan i slutet av strömmen. I början av dessa fisketurer använde jag mig av ett haspelspö, plastkula och en tafs med tre eller fyra våtflugor. Det gav en hel del fisk. Ofta fångade Lars och jag, med våra helt olika metoder, ungefär lika många fiskar. På den tiden var det ytterst få som fiskade i Skeppträskån, särskilt i de avsnitt där Lars och jag höll till. Några år senare skulle jag få en oförglömlig lektion när det gällde flygfiske på just detta ställe. Jag såg en harr vaka i slutet av strömmen men i lugnvattnet bortanför. Det gjorde att min tafs hela tiden kom fel. Den hamnade i för kraftig ström innan fisken högg. Jag gjorde säkert 20 eller 30 försök, inte ett enda lyckades. Jag försökte till och med att råchansa och räkna ut när hugget borde komma. Det hjälpte inte. Jag var alltid för långsam. På andra sidan bron låg det en gammal flottningskoja. En gång inträffade något märkligt när jag fiskade på denna plats. Lars hade gått längre ner. Det kunde stundtals skilja 200 eller 300 meter mellan oss. Det kanske inte verkar långt, men det var för det mesta mycket buskigt och snårigt vid ån och då blir avstånden genast större. Den här gången hade Lars gett sig iväg nedströms. Jag stod kvar och kastade med min plastkula och mina våtflugor men fick just då ingenting. Plötsligt hörde jag ett ljud som sakta men säkert närmade sig. Det lät som ett intresserat mummel blandat med harklingar på väg att uppfylla jorden. Till slut hade jag ljudet alldeles nära utan att jag förstod vad det var. Snart dök dock renarna upp en efter en. I en lång rad stod de samlade vid ån och drack vatten. Mig brydde de sig inte om. Jag slutade fiska och stod bara stilla och tittade. När renarna hade druckit sig otörstiga sprang de vidare med sin vackra hållning och sina stolta horn, majestätiskt gungande genom ris och buskar. Mumlet och harklarna försvann in i skogen, lika hastigt som det kommit och jag var ensam igen med åns lättsamma, sålande ljud. Jag tyckte att jag hade varit med om någonting gåtfullt som jag sedan inte riktigt kunde förklara för någon. Jag gick nedströms tills jag fick syn på Lars igen. Vi bestämde oss för att det nu var matdags. Snart stod en stekpanna på elden med renskav, mandelpotatis och flera stora smörklickar i. Det fräste inbjudande och hela tiden kunde vi höra vattnet viska i ån. Till måltiden drack vi en kall öl. Officiellt drack inte Lars öl, men nu när han ändå bjöds på en så tackade han ja och tyckte uppenbarligen att den smakade ganska bra. Inofficiellt alltså. Lars kokade kaffe i sin gamla skogspanna. Det var faktiskt ett kaffe som krävde flera sockerbitar, annars fanns det risk för att man strök med. Vi skar ner tunna skivor renkött i kaffet eller också av en kaffost. Till slut var vi ändå redo att fortsätta fiskandet. Natten var fortsatt ljus. Vi följde ån dit selen och forssträckorna avlöste varandra. Jag lät plastkulan med våtflugorna föras ut över de intressantaste avsnitten. Då och då blev det en rörelse i vattenytan och en harr Flugorna härstammade ur den så kallade Lapplandsserien och var bundna av Tage och Hilde Ljukström i Sorsele. Jag såg på håll hur Lars stelnade till, höjde sitt långspö och drog upp en harr. Vi växlade en blick, även om avståndet var stort. I den rymdes fiskens vikt, traktens historia, några halvgamla skämt och lite annat smått och gott. Kvällen och en stor del av natten gick. Kanske drack vi en kopp kaffe till. När vi slutligen gav upp hade vi säkert fått 10-15 harrar var. Vi packade ihop och började vandringen tillbaka. Först nu började jag känna tröttheten komma. Det fanns ett tydligt stråk av kyla i luften och jag önskade att jag hade tagit med mig en tröja. När vi närmade oss Kärnberg sjöng det redan på långt håll ödsligt i telefontrådarna och när vi kom fram fick vi en rejäl utskällning av byns gråhundar. Med åren övergick jag så småningom helt till flugfiske. Lars fortsatte att meta med sitt långspö men vi hade lika roligt som förr. Vi växlade mellan Skeppträskån och Malån. De sista åren blev det också turer till Vindelälven och Lajselven. Malån var mera lättillgänglig än Skeppträskån där var det aldrig långt att gå till vattnet. Ändå var vi nästan alltid ensamma när vi fiskade där. Jag kan bara minnas två andra turer när det fanns någon annan fiskare i närheten. Vi hade många favoritställen i Malån. Ett låg där Bockträskvägen går helt nära ån. Det skiljer bara några få meter. Det fanns också ett gammalt vadarställe över ån där man förr burit kistor med de döda. Där var det fint att elda och rasta nära vattnet. Och vad tror ni att vi åt? Naturligtvis renskav och potatis stekt i en ocean av smör och med en kall öl till. Jo, Lars kunde väl ta en öl då. Inte för att han egentligen drack öl, men i alla fall. Och sen kaffe med tunna skivor av rökt renkött eller kaffeost i botten på kopparna. Plus några sockerbitar för att överleva. Helst sökte vi oss dock till dammbacken med sin gamla dammlucka och de svaga konturerna i marken efter en flottningskoja. När jag senast besökte platsen hade en ny koja börjat uppföras på samma plats. Nedanför lugnvattnet och dammluckan ledde en renna ut till en liten djuphåla. Där inledde jag gärna fisket. Lars sökte sig helst neröver. Ån hade där ganska stor fallhöjd innan den mynnade ut i ett nytt sel. Så gick kvällen. Kanske blev det en kopp kaffe till, flera harrar och en och annan öring. Några rop på avstånd för att lokalisera den andra. En svag vind i träden så att de mörka lavskäggen som hängde ut efter stammarna försiktigt började röra på sig. En gång i Malån minns jag att Lars gav upp lite tidigare än jag gjorde. Jag fick ingen mer fisk den kvällen. Men när det var som mest stilla och jag var helt ensam vid ån smällde det plötsligt till i vattenytan. Så häftigt att jag själv stannade upp. Jag avbröt fisket och ägnade mig i fortsättningen åt att spana runt omkring mig. Snart upptäckte jag orsaken till uppståndelsen. Det var två bävrar som intog ett helt sel samtidigt som kvällstimman och ensamheten tätnade runt omkring mig och förde med sig en plötslig och oväntad oro. Sista gången jag fiskade med Lars var vi Stenkärn i Malå ett vatten med implanterad regnbåge. Jag var på halvdåligt humör och tyckte att vi kunde ha fiskat vid något mer levande vatten. Det märkte Lars. Han frågade vad jag tyckte och jag svarade surt och lite irriterat. När vi rastade i en koja vid kärnen blev han plötsligt ovanligt trött och la sig att sova på en brits. Där låg han länge. En kort tid senare var han död. Norma hittade honom livlös på vardagsrumssoffan i Kärnberg. Något helgon var han väl inte, han heller Enligt min mening hade han till exempel världens sämsta musiksmak Han ansåg kanske detsamma om mig Men han var en mycket skicklig metare och han hade en värme och ett skratt och ett människointresse som kunde smälta ett isberg Fortfarande ångrar jag att jag var så negativ i samband med vår sista fisketur och fortfarande ser jag ofta Lars siluetten en bit nedströms när jag fiskar. Det är en bild av en koncentrerad stillhet, lika mycket koncentration som stillhet. Och det handlar inte bara om fisket. Bilden rymmer samtidigt hans barndom, skogsarbetet och arbetet nere i gruvan. Bröllopet en vinterdag i storköket i Bockträsk. Brudvalsen som han allvarlig och blek i svart frack dansade med vår vackra och unga faste Norma medan vintern stod vit och sträng runt omkring oss. De otaliga myggrika sugande myrarna, doften av hjortron och klingerris som i dessa trakter kunde ha namn som Lustikyllmyrharsn, Knivmora, Sagomyran och Fisktjärnmyra. De sträva gråhundskallen runt om i byn och en vind som tankfull gick för sig själv i trädens kronor märkligt nog ofta just där han befann sig. Och där, en ljus och stilla junikväll med späda och nästan genomskinliga björklöv står nu Lars igen precis som vanligt. Plötsligt höjer han spöet. På långt håll tittar han bort mot mig och det ser ut som att han ler. Jag kan i alla fall se att han är belåten. Det blänker till och en vacker gråblå glänsande har med ryggfenan utspänd till ett imponerande segel dansar ännu en gång sitt livs sista dans i det silvriga ljuset över ån